Det som har varit jobbigast är nog att jag ser inte sjuk ut. Det känns att man inte blir trodd på. Jag fick min diagnos 2016. Allting urartade för mig mer eller mindre. Synen försvann, jag fick jätteont i hela kroppen och ljus och ljudkänslig och huvudvärk. Hela världen rasade mer eller mindre. En situation som har blivit väldigt svår för mig är att gå upp för backar. Trappor, riva ost kan jag inte längre. Borsta tänderna, armarna, vill inte. Jag försöker att undvika att tänka på framtiden. Det är svårt att vara hoppfull när man inte orkar lyfta eltandborsten. Liksom. Det finns ingen botemedel än så länge. Om man tittar för bara 10 år sedan så var inte bromsmedicinerna lika effektiva och det fanns knappt några. Forskningen går ju framåt och din gåva gör skillnad.